Kameran rullar. Åh, trött jag. Jag sovit gott i alla fall. Jag får väl ta mig iväg till jobbet. Men först får jag fundera på vad jag ska hitta på efter jobbet. Jag tror nog att det får bli lite teater. Ja, jag kollar vad utbudet finns i kartan. Men först ska jag ta mig till jobbet. Perfekt. Det var bussen med den ambulerande hårstudion. Perfekt, jag som behöver klippa mig. Jag är lite långhårig här. Kanon, spar jag lite tid. Hallå, ja, vi tar det vanliga. Hårförlängning och lite färgning. Tack för idag, tack. 29,90, tack för det. Oh, perfekt. Hinner jag ta en kaffe också innan jag sätter mig och jobbar på mitt favoritcafé. Ja, det blir perfekt med en macchiato. Just det, cykeln var ju sönder också. Jag får svänga förbi cykelköket. Vilket är öppet nu? Då får jag kolla i kartan. Åh, vad bra. 5 minuters gångväg. Hallå. Ja, det var inneslangen som var sönder igen, ja. Jajamän, de slit hårt så här års. Tack för det. På vägen till... Innan jag går härifrån kan jag passa på att boka en biljett och se om det finns någon ledig show ikväll. Åh, vad bra, det gjorde det. Oh, vi kan köra idag. Men nu är jag i alla fall framme vid biografen så jag kollar på en riktigt bra matiné. Kanon!